Vi ska prata med Mats Kinnvall som är chefekonom på Teknikföretagen. Han varnar för att EU nu sneglar på Kina när man försöker hitta modellen för att öka Europas konkurrenskraft på den globala arenan. Varför är det fel, Mats Kinnvall? Man kan börja, i vissa sammanhang så kan det vara motiverat för staten att styra till exempel finansiella medel till branscher och verksamheter som marknaden inte själv gör rätt värderingar från. Men det är ingen generell regel, utan normalt sett så har vi en kapitalmarknad som ser till att de branscher där det finns tillväxtförutsättningar, de får också de resurser som krävs för det. Och uppluckrade konkurrensregler tror jag inte är vägen till förbättrad produktivitet och konkurrenskraft i Europa. Utan det bygger egentligen på bilden av att Kina är det stora tillväxtundret och att vi ska göra som kineserna har gjort. Och det tror jag är ett misstag. Men är det ändå inte så att Kina är ju ett tillväxtunder? Är det inte naturligt att man sneglar på den här framgångssagan? Jo, om man inte läser på ordentligt så kan man få det intrycket. Men Kina har ju utan tvekan gjort en fantastisk ekonomisk utvecklingsbana som var på 1980-talet. Men det skulle jag inte säga beror på deras framgångsrika ekonomiska politik eller politik i allmänhet. Utan det beror i första hand på att Kina som ett fattigt land i början, man släppte loss tillväxtkrafterna när man avreglerade den stela planekonomin i slutet på 70-talet, början på 80-talet, och släppte marknadskrafterna loss. Och då vet vi från tillväxtlitteraturen att fattiga länder, de växer fortast. De kan plocka lågt hängande frukter och de kan så småningom kopiera vad andra gör. Och då växer de fort ett tag tills man har nått så att säga, sin inkompetensnivå. Finns det några exempel på länder som har genomgått samma resa som Kina som du tänker på? Ja, vi kan ta Sverige exempelvis. Sverige var kanske världens fattigaste land kring sekelskiftet 1800-1900. Vi hade stöd från Storbritannien och andra länder i Europa när vi hade svensk hungersnöd i slutet på 1800-talet. Och när vi i Sverige släppte loss marknadskrafterna, då växte vi fram till att bli kanske ett av världens absolut rikaste länder 100 år senare. Mer näraliggande för Kinas del så har vi Japan som genomgick motsvarande förlopp, säg från 50-talet fram till början på 90-talet, och Sydkorea som låg så den 10, 15, 20 år efter. Precis på samma sätt med väldigt starka tillväxttakter i början och sen en gradvis men påtaglig inbromsning under resans lopp. Varför tar vi på Teknikföretagen upp den här frågan just nu? Vad är det som vi ser händer just nu? Ja, vi ser ju som sagt en ambitiös agenda från EU-kommissionen där man går i den här riktningen. Där man föreslår en industripolitisk reformagenda i EU som vi tycker inte är eftersträvansvärd i vissa sammanhang. Och då har du exempelvis det som du var inne på med uppmjukade konkurrensregler som ska ge möjlighet för stora företag att växa sig större. Och som sagt har statliga direktiv eller statlig styrning till branscher som det politiska systemet anser vara framtidens tillväxtbranscher. Det där tror inte vi är vägen till ökad konkurrenskraft. Vad borde istället ligga kortfattat i en sån här strategi? Jag tycker de fyra friheterna inom EU med fri rörlighet av arbete, kapital och så vidare mellan länderna och väl fungerande marknader där vi inte har diverse regleringar och skatter som lägger extra börda på europeiska företag i förhållande till omvärlden, utan vi ger möjlighet för marknaden att fungera väl. Det tycker jag är nyckelfaktorn snarare än att gå på det här lite statskapitalistiska spåret som vi ser EU-kommissionen vilja styra in Europa på just nu. Tack så mycket, Mats. Tack.